sweet destiny. Thank you.
Ja, Mesos. Hä? Ja, Mesos. Ja, ja. Ich denke, das kommt nur vor, sie das an. Ja, so. Au. Nein, jag drar två. Ja. Ha? Ja, och så tar det igen. Och så tar det igen på bandet. Ja, vänta, jag flänk. Vishnu. Han var nog en i klant. Han begynte att fylla upp på coins som salade. Nej, han salte det. Alla som, nej jag finns ju med mig alla som. Jag vet inte. Thank you.
där. Den åker snabbt och så till vänster liksom. Uppdrängande. Ja.
Ja, det var... Håll, vad är det som händer? Jo, jag kör till för... Vad kör nu? Det värsta är att jag kör till ovan. Jag ska ta upp på filmen. Yeah.